kärleken som många vägar tar. Den kan fås på många sätt. Jag en vän fick med ett tidningsvar till en violbukett. Nu var den annonsen om eget litet hem värd sitt pris av 1,25. Ty det var utan överdrift en ängel som jag fann med en violbukett i hand. Till vår älsklingsblomma vi tog förstås viol, och på vår semester i fjol så förenades vi för alla tider med varann med en violbukett i hand. Det blev som en enda kärlekssång i våning med balkong för oss. Och där ut i fönstersmygen sol jämt blommade viol förstås. Mest vi är nog hemma, går sällan på en bar, ty så vackra minnen vi har. För att uppliva dem kan vi gå ut en kväll ibland med en violbukett i hand.